Hur många år har du spelat dragspel vid midsommarfirandet? Det har jag gjort sedan, jag tror det är sedan 76. Erik är ju hembygdsvän, han filmar på hembygdsföreningen. Det är en liten håla, lite sådär. Mm. Men sen vill jag typ behövt resa och titta. Jag är servitör och diska. För alla intresserade så dricks i detta staket endast irländsk whisky. På vanliga söndagar, då är det väl inte någon stor tillströmning kan jag säga. Byborna här tar ju för givet att man ska kunna ha sin begravning. Att man är långt från stan. Vintern rasat utan våra fjällar. Det är ju en annan trygghet. Jaha, jobbryg måste vi ha i Sverige. Ja. Annars svälter du ihjäl. Jaha. Nu är vi beredda här.